Upprorstid råder. De riddare och biskopar som har råd bygger borgar i sten som skydd. Glimmingehus är Nordens bäst bevarade medeltida borg. En gång toppmodern och lyxig. Med importerad sten från Gotland och glas från Italien. Ett riktigt skrytbygge. Och här finns en skattkista med troféer. Kistan öppnar du med ett lösenord som du får fram genom att svara på frågor. Stämmer det att vardagsdrycken på medeltiden var öl? Mycket lera gick åt när borgen byggdes. Vad tillverkar man med hjälp av bränd lera? Bor det vildar i borgen? Har enhörningar funnits på riktigt? Och varför hänger det trollhuvud ovan porten? Svara på frågor, lös en bildgåta, klicka på skattkistan och trofén är din. Välkommen till Glimmingehus.